Så, hej och välkommen till vår första del av Kerbal Space Program. Så det första vi ska göra är att bygga ett rymdskepp. Eller, vi ska göra en testflygning. Det är det första det handlar om. Så, ja, det är det vi börjar. Till att börja med så behöver vi en commander pod. Den här. Här kommer vår lilla Kerbal sitta i. Till det så behöver vi en fallskärm. Så han kan klara sig ifall det går åt skogen, vilket det kommer göra. Vi kommer att köra med raketbränsle och en raket. Det här är starten, helt enkelt. Och vi döper den till vår lilla sak. Någonting som start 1. Helt enkelt första försöket. Så ja, låt oss börja. Japp. Så här ser vi allting ser okej ut. Kerbit är redo. Japp, han är redo. Han ser ganska glad ut. Vi gör en IVA. Så går vi utanför här. Här har vi Kerbit. Står vid plattformen. Vi tar en rapport härifrån och sparar den. Så får vi lite poäng. Trycker F för att gå in i fordonet. Sätter full gas med skift uppåt. För att starta så trycker vi på space. Så låt oss börja. Första starten. Just det. Ett fel. Det här är väldigt bra att tänka på. Nu har jag fel längst bort här. Jag har gjort så att både raketen och fallskärmen öppnas samtidigt. Vilket inte är så smart. Så revert to vehicle assemble. Vi måste göra om det. Och det får man göra här. Lägga plus och så drar vi ner raketen dit. Nu har vi raketen för sig, fallskärmen för sig. Det betyder att när jag trycker space så går raketen av först. När det bränslet är slut och jag trycker space igen så kommer fallskärmen. Det är den översta. Så låt oss testa igen. Och då behöver jag göra om samma sak igen som jag gjorde med Kerbiten. Att låta han få gå upp på utsidan. Vi ska ta lite extra poäng här och vi gör samma sak igen. Vi trycker på F för att få Kerbit att gå ur. Eller Eva menar, sorry. Så nu är Kerbit där och vi högerklickar på Kerbiten och tar en IVAR-report och sparar den. Och så trycker vi på F så vi går in igen. Trycker skift med full gas, ni ser skift, full gas. Kontroll sänker gasen. Så skift, full gas. Och nu har vi en raket där och en fallskärm där. Så kolla nu vad som händer. Här uppe har vi resurser. Så ja, vi räknar från 5 och neråt. 5, 4, 3, 2, 1. Och nu trycker jag på space. Och där är vår Kerbit iväg. Det ser ju ut, oj, nu gick det åt skogen här. Så är det alltid i början. Vilket inte är så bra. Och där tog bränslet slut. Och då trycker vi på space igen. Så släpper vi ut fallskärmen. Förhoppningsvis så landar vi rätt. Vilket jag inte vet om vi gör. Ibland funkar detta och ibland funkar det inte. Det som kommer hända nu är att raketen kommer smälla, explodera och det kommer bränslet med. Eller tanken med som är tom. Vi får se. Där vecklades fallskärmen ut. Vi kör en liten spolning här så att här uppe har ni snabbspolning och sånt. Här kan ni se hur långt det är från marken. Ni kan även se vilken hastighet jag har här nere på surface. Ja, har ni några frågor så är det bara lämna. Nu ska vi se. Där sänker vi. Där har vi skuggan. Och det kommer smälla nu. Var beredd. Pang. Men jag klarar mig. Kerbiten överlevde och detta var ett lyckat uppdrag. Vi tar tillbaka fordonet genom att dra musen längst upp
och recover vehicle. Får vi se hur mycket poäng vi fick. Och då fick vi totalt 10 science-poäng. Det är bra det. Då går vi in i vårt forskningscenter som är här. Och låser upp nästa steg, och det är Basic Rockability. Helt enkelt större bränsletank, en deployer. Så helt enkelt tar det, låser upp det och helt enkelt fortsätter på del 2. Så detta var del 1. Så ja, ser det nästa gång. Ha det så bra till dess. Vi hörs. Hej svejs.